Kunden är ju min stora inspirationskälla. För mig är det viktigt att lyfta fram personligheten. Att jag har fått lite kött på benen och fått ett lite grepp om personen, då börjar en kreativ process själv för mig. Och ibland kan den gå jättefort, ibland tar det längre tid. Jag brukar gå väldigt mycket på magkänslan. Den första känslan som kommer upp brukar ofta vara de rätta. Efter konsultationen med kunden så brukar det ta ungefär en vecka för den kreativa processen innan jag träffar kunden igen och presenterar en skiss. Gillar kunden det så tar vi måtten. Och sen så lämnar jag över skissen och så till min mönsterkonstruktör som börjar rita ett mönster. Vi går igenom precis hur sömmarna ska ligga och vad det ska vara för tyg och vad det är för modell helt enkelt. Och sen så skriver jag ut måtten, gör en uträkning på det här sättet och så konstruerar jag. När mönstret är klart så syr vi upp en toal, alltså vi provar mönstret i ett bomullstyg på kunden. Och det är då man skulpterar fram detaljerna och ser så att det sitter perfekt på kunden. Och vid sista provningen så provar vi av klänningen att allting funkar, blixtlås så att follen är rätt längd till rätt sko och pratar helheten. Och är det så att allting stämmer och är bra, då får kunden ta med sig klänningen hem.